16 för en undergradsfunktion ska jag skriva här. F av x är lika med ax upphöjt till 2 addera bx. Gäller att f av 1, alltså f av negativ 1 är lika med negativ 2. Det vill säga vi har negativ 1 och negativ 2 som punkt då, koordinat. Och f av 1 är lika med 6. Det gäller också att vi har 1 och 6. Bestäm konstanterna a och b, och det kan vi väl göra. Okej, ska vi titta nu då. F av x, alltså det kan vi skriva så här, i är lika med ax uppe till 2, addera med bx. Så har vi i där, vi börjar med negativ 2, är lika med a, multiplicerar med x som är negativ 1 uppe till 2, addera med b, multiplicerar med negativ 1. Så har vi negativ 2, så har vi a, så tar jag med b. Här är det första ekvationen som vi har. Vi ska ändra penna så att ni ser andra också. Vi ska använda nu i är lika med ax uppe till 2 och där med bx. Vi ska använda 1 och 6, den här punkten. Här är 6 är lika med a multiplicerar med 1 uppe till 2 och där med b multiplicerar med 1. Så har vi 6, inte b, det är 6. 6 är lika med a plus b. Och det här är vår andra ekvation. Så har vi första och andra. Och det är en linjär ekvation, system av linjär ekvation. Kan vi lösa det genom att addera eller subtrahera eller genom substitution. Så har vi negativ 2 är lika med a plus b. Och sen vi har 6, inte positiv 6 säger jag. A, nej. Det är a minus b, förlåt. Så. Nej. A plus b. Det här är vår ekvation 1 och ekvation 2. Om jag adderar den så får jag, den här blir 0, så har jag 2a. Det är lika med 4. Dividerar jag med 2, dividerar med 2, så får jag a är lika med. Så a är lika med 2 på denna. Nästa. Om jag löser det. Om jag använder kanske använd 2 då. Där så har jag 6 är lika med a plus b. Och a är 2 plus b. Och sen 6. Om vi subtraherar båda led med 2. Med 2 så att den här är 0. Så har jag b är lika med 4. Så a och b är, kan jag skriva a är lika med 2, b är lika med 4.